Din nya kamin är en effektiv värmekälla och gjord för att brinna rent och vackert. Du kommer senare att få välja just din kamintyp och se hur den ska eldas. Men först vill vi förklara något om eldningens grundprinciper. Det tar cirka 2 minuter. Din braskamin och din skorsten är ett system som är beroende av varandra för att fungera på ett bra sätt. Den enskilt viktigaste delen i detta system är din skorsten eftersom den fungerar som motor när du eldar din kamin. För att kunna göra det måste skorstenen värmas upp, vilket i sin tur skapar tillräckligt drag för att kontinuerligt syresätta elden i kaminen. Skorstensdraget uppstår olika lätt i olika skorstenstyper. En stålskorsten värms exempelvis upp fortare än en murad skorsten. Om skorstenen inte är tillräckligt uppvärmd kan det få effekten att upptändningsbrasan falnar eller slocknar och att glasytorna på kaminen sotar igen. Därför är upptändningsskedet, det vill säga uppvärmningen av skorstenen, extra viktigt och tar också olika lång tid beroende på förutsättningarna. Tänk på att skorstenen måste vara provtryckt och inspekterad av din sotare innan du får elda i din kamin. I den tryckta eldningsinstruktionen kan du läsa mer om vilka krav som ställs på skorstenen. Om kaminen inte brinner ordentligt beror det i de flesta fall på att skorstenen inte uppfyller de krav som ställs. En annan viktig detalj är veden som måste vara ordentligt torr. Man brukar tala om att veden ska innehålla maximalt 20% vatten. En förutsättning för tillräckligt torr ved är att den lagras under rätta former och till exempel aldrig direkt på marken under en presenning. Lagringen ska ske fritt och luftigt under tak. Om du köper ved, försäkra dig om att den är lagrad på rätt sätt. Den kluvna veden ska lagras i minst ett sommarhalvår, men gärna längre. Förvara veden i rumstemperatur minst 1 dygn innan eldningstillfället. Tecken på att din ved är för fuktig är att det bubblar och fräser i ändträd på de brinnande vedträden. Ett annat tecken är att kaminen sotar och röken från skorstenen är svart. Vid en fullständig förbränning ska endast dallrande luft observeras från skorstenen. I den tryckta eldningsinformationen finns tips på hur du kan kontrollera fukthalten i din ved. Du kommer nu att få välja din kamintyp och få en exakt beskrivning av hur du eldar i din kamin på bästa sätt. Lycka till!